Ja, hej på er och välkomna till min video. Ja, nu är det så här att jag har tänkt att jag ska göra en Jansson idag. Jag har ju gjort det en gång eller två gånger förut. Men när det gäller Jansson så kan jag kan inte låta bli helt enkelt, för jag tycker det är så otroligt gott. En riktig fin Jansson på riktig ansjovis. Detta är för mig riktig ansjovis. Skarpsill med andra ord. Finns andra märken förutom Abbas, men det här är en riktigt bra ansjovis. Och naturligtvis vispgrädde får man ha. Matlagningsgrädde, glöm det. Jag har också gjort så här att jag har börjat försteka ganska mycket lök, gul lök. Smaksatt med salt och peppar och ja, jag tycker den är klar nu faktiskt. Jag låter den stå där och vila, stänger av gasen så. Och så har jag skaffat fin fast potatis, vilket jag tycker blir godare för att ja, man känner att man har lite motstånd, va. Och då ska jag skära den i ganska tjocka strimlor. Så här ungefär. Och så gör man så här som man jobbar med, man är kokt och så jobbar man lite så här organiserat. Så. Skär av den så står den fast och fint där. Och så vass kniv. Det är alltid bra att ha. Så. Kör vi lite grann så här. Så skär jag i såna här strimlor ungefär. Lagom. Och så har jag smörat en liten form här först. Lätt och försiktigt. Fyller jag botten först. Vad som är viktigt här är att man ska inte tvätta potatisen nu, utan jag vill ha den här lilla mjöligheten som finns i potatisen, den vill jag ha kvar. För att då binder den så fint. Så finns det en del recept som säger att man ska ta lite mjölk och lite grädde. Ja, det kan man ju göra, men då skär den sig oftast. Vilket jag inte vill att den ska göra, utan den ska vara så där lagom. Så den blir alldeles krämig tycker jag. Tar jag lite lök i botten här. Så. Blir väl lagom. Så där. Och så kommer ansjovisen. Och jag tar naturligtvis, jag tar ganska rikligt med ansjovis faktiskt. Jag tycker att det är gott. Jag har sett några recept där det står att man ska ta en liten burk ansjovis. Men jag kan säga att det räcker inte. Då smakar inte Janssonen så mycket. När jag hade Sjömagasinet så hade vi Jansson naturligtvis på smörgåsbordet. Och det var en av de rätterna som gick mest. För man tog den redan vid sillen. Lite siller så här och så la man upp lite varm ansjovis vid sidan om. Så där, då var det klart. Då fortsätter jag med potatis nästa lager. Och när man skär då så är det bra att ha en vass kniv som ni ser jag har. Och sen låter man den bara flyta med det här fingret så här. Skär man sig inte. Vilket det är ju ingen idé att göra det, utan det är bättre att köra utan att skära sig. Så där. Så tar vi nästa lager. Så får jag ta ut det här lite grann så där. Tror jag ska ta och köra lite grann peppar i min fina kvarn här. Så, helt nymalen fin peppar. Ska ni skaffa en gammal pepparkvarn. Bara det här med att dra runt så här och höra det här ljudet. Kanon. Så tar vi lite mer ansjovis. Sen när jag kommer på översta ytan här så ska jag göra ett lite snyggt mönster på den också. Så det ser gott och trevligt ut. Så. Det blir lagom. Så där. Så tar vi lite lök. Tar jag resten av löken i här. Jag steker alltid löken lite lätt för att jag ska få bort själva vattnet i den, och så får jag fram den här fina, lite söta smaken på löken. Så smakar det ändå godare i Janssonen. Och sen så
återigen så skär den sig inte, för det finns inga vätska kvar i löken. Så, då kör vi nästa. Jansson är för mig och min familj, det är liksom, det är favoriten. Och den gör jag oftast dagen innan julbordet då. Eller nästan varje lördag faktiskt, när vi har gäster och så vidare, så hade man så här lite vickning och då, det här är ju, tycker jag, vickningarnas vickningrätt. Den tycker jag är fint. Så jag satt ugnen på 200 grader ungefär till att börja med. Fint. Så, då ska vi lägga ett litet fint mönster här på ovanpå. Brukar jag göra ett litet rutmönster så här, så ser det fint ut. Blir man lite kladdig på fingrarna här, men det finns tvål och vatten, så det tvättar man sig fint efteråt. Så. Det är väldigt viktigt att man använder sig av riktiga ansjovis när man gör Jansson. Jag tycker det finns någonting på marknaden. Ansjoviskryllad restaurangsill eller någonting sånt där. Använd inte det. Det är billigare, men det smakar ingenting. Och den smälter aldrig ner. Den här ansjovisen, den kommer att smälta ner här i. Så att man känner bara den fantastiska smaken. Ett litet rutmönster så här. Ungefär som man gör paj då. Man ska ha ett litet mönster på pajen, så ser det roligt ut. Så. Söga på fingret eller ska jag tvätta av det så att klagomuren går igång. Då ska vi se. Då ska jag göra ordning grädden. Riktigt fin grädde. Det här är 40%. Skär sig inte. En fantastisk grädde vi har i Sverige. När jag lagar mat utomlands, som jag gjorde väldigt mycket förr, inte så mycket nu, men förr, då hade vi alltid med oss det lite grann. Sen har jag ett annat litet trix. Detta. Riktig kaviar. Som är mycket rom i. Väldigt fin smaksättare. Och det har jag i mycket. Jag tar lite grann så här. Och smaksätter grädden med. Så. Sen hade farmor lite trix. Och tog alltid lite tomatpuré så här. Så det blev lite rosa. Och det smakar så gott när man tar i lite grann sånt. Då säger då besserwissrarna, det ska man inte ha. Nej, så det behöver man inte ha. Det står nästan inte i någon annan recept än mina recept. Så det behöver man inte alls ha. Men vill man ha det att det ska vara riktigt gott, då kan man ta och använda sig av det här trixet. För att det blir hur gott som helst det här. Så, ska vi se om vi ska ta lite salt till i kanske. Så, och så tror jag att jag tar några varv till här på min kvarn. Jajamän. Så, det gäller att hitta smaken på rätt sätt. Så där. Så slår vi över det här så. Kör i så här. Och så lite rivebröd. Kan man hoppa över om man vill, men varför inte? Så står det också i en del recept att man ska lägga lite smörklickar här och där. Jag har de smörklickarna i grädden här. Det är fettet. Så jag tycker inte jag behöver ha det. Utan nu kör jag in det här i ugnen. Och ganska svag värme. Då får du stå där. Så det puttrar ihop. Och när vi tar ut den här så ska den vara gyllenbrun och fin. Så kan man torka av kanterna. Det gäller att vara rädd om en sån här fin fransk form. Så den håller länge. Så, in i ugnen i mitten. Lite galler. Kommer det värme underifrån också. Så där, nu tror jag att jag ska gå och titta på min Jansson här. Hur stämmer det? Jag sänkte värmen lite grann också till 180 grader. Så skulle eftergå så där lite grann. Så det bubblar fint. Oj, oj, oj. Det här blir bra. Så. Fin färg.
Hoppsan. Titta. Jag skvätt lite grann uppåt kanterna där, men det ser ju bara trevligt ut. Ska vi smaka och se om jag har tillräckligt med sälta i det här. Potatisen ska vara så där fast när man biter i den så man känner att det får inte vara så krämigt, utan krämigt ska det vara, men det får inte vara. Lagom sälta. Nu står den här lite grann. Kan den vila en stund. Så när jag serverar den så är den väl kanske 35-40 grader varmt, lagom. Och när man äter då för julbordet, liten sked Jansson vid sidan om sillarna, ljummen och fin, fantastisk. En liten tips också. Jag brukar vid jul då, strax innan jul jag ska göra det här, så köper jag såna här vanliga platta burkar, ni vet. 2-3 stycken. Sätter fram dem i rumstemperatur över natten. Så man får bågna lite grann på locket. Alltså har den här ansjovisen småjäst lite grann. Lite grann så. Och då ökar den smaken intensivt. Lagrad ansjovis. Fantastisk i alltså. Tack för att ni tittade på min video. Och ses vi snart igen. Glöm inte prenumerera. En sak till. Följ det här receptet. Lite kaviar, en tesked på tomatpuré i, ändå högre smak. Vi hörs och ses. Hejs, hejs.